säger de? Det här kan inte vara sant. Vilken tragedi. Nej, nej, jag är Julian Smith och jag tänker inte låta dem kunna komma undan med det här. Varför? Hur kunde han? Åh. Julian, vad är det? Varför ligger du på golvet för? Har det hänt någonting eller? Mamma, du anar inte vad som har hänt i skolan. Det är en tragedi. Något fruktansvärt. Men säg vad det är då. Julian, vad är det som har hänt? Du kan aldrig föreställa dig. De har gett oss hemläxor. Läxor! Men Julian, allvarligt. Jag trodde det hade hänt någonting. Läxor får du nog vänja dig vid. Ah, lätt för dig att säga. Bara för att du är vuxen och slipper göra dem, ja. Vet du hur det känns för mig? Åh, jag vill inte göra läxor. Ja. Jag måste fråga pappa varför han vill bli brandman. Läxan är att jag ska göra en intervju. Pappa, var är den där tröjan någonstans? Jag har letat överallt. Du pappa, jo i läxa så har jag att intervjua dig om varför du vill bli brandman. Du säger ju att jag aldrig lyssnar när du berättar om det, men nu gör jag det. Julian, tyvärr, jag är väldigt upptagen just nu. Du får fråga någon annan. Va? Meh. Åh, okej, jag kommer aldrig fråga igen. Åh, vad ska jag nu göra? Julian, vad är det? Åh, perfekt. Emma, du får fråga. Du får fråga pappa. Fråga pappa hur det kommer sig att han vill bli brandman. Jag har det i läxa. Ah, visst. Jag är hans favoritbarn. Mig lyssnar han alltid på. Pappa, varför ville du bli brandman? Kan inte du berätta? Älskling, jag har inte tid just nu. Du får gå och fråga din mamma istället. Gå iväg. Gå iväg, gör det nu. Men, pappa som aldrig säger nej till mig. Vad är det här för någonting? Emma, hur gick det? Vad sa han? Det funkade inte. Jaha, jag trodde du var hans favoritbarn. Men, tycker du inte att pappa är lite konstig? Han brukar ju babbla på i evigheter när man frågar om hans yrke. Han älskar ju att berätta om hur han blev brandman. Men nu verkar det som att han inte ens vill prata med oss. Okej, nu ska jag bara in till garaget och hämta det sista. Åh, bara inte Emma och Julian ser mig. Då blir det väl världens liv. Kolla, han går in i garaget. Vad konstigt han beter sig. Som om han smyger och inte vill att vi ska se honom. Vad skumt. Mamma, mamma. Ett ögonblick. Barnen ropar. Ja, vad är det? Vänta, jag ringer tillbaka. Vad vill ni? Mamma, pappa är jättekonstig. Han vill inte prata med oss. Ja, jag bad honom om någonting till hemläxan och han bara sa åt oss att gå. Vad håller han på med? Barn, det är säkert ingenting. Han är väl bara upptagen med någonting. Det kan vara så ibland. Nej, jag är säker på att det är något skumt på gång. Jag med. Kom Emma. Vi måste spionera på honom. Men unga, kom igen nu. Lämna er pappa i fred. Okej, nu är jag klar. Resväskan är färdig. Allting är packat. Emma, åh nej, kolla! Han har resväskor! Det betyder ju att han ska åka ifrån oss. Jag tror inte det är allt, Emma. Han ska åka ifrån oss med sin andra familj. Va? Nej! Hur kunde han? Jag vet, Emma. Jag trodde han älskade oss. Men tydligen inte. Herregud! Pappa har en annan familj. Han tänker lämna oss. Okej, nu har jag allting. Dags att åka. Okej, älskling, då åker jag. Jag tror inte att jag glömt någonting. Okej, ha det så trevligt. Vi ses. Jag kanske kommer förbi och hämtar lite saker om det är så att jag har glömt någonting. Men det går nog bra. Jag säger till i sådana fall. Va? Emma, hörde du? Kom, vi måste följa efter honom. Och mamma vet allt. Vad är det här för någonting? Mamma, ska du bara låta honom dra så där hur som helst? Ni är ju gifta. Och vi är ju hans barn. Vem ska ge mig min veckopeng? Du måste stoppa honom. Vad pratar ni om? Han ska ju bara ut på en promenad. Promenad? Han ljuger. Emma, kom. Vi måste följa honom. Hörrni, det är okej om ni ska till lekparken, men spionera inte på eran pappa nu. Låt honom vara i fred. Ja, gör som ni vill. Kolla Emma, här är det. Pappas andra hus. Det här är så hemskt.
Wow, så du menar att hans andra familj bor här? Ja, antagligen. Men tänk om de har barn? Och tänk om de är snällare än vi? Där är han! Okej, här är det. Emma, strunt samma. Vi måste vara tuffa nu och våga knacka på dörren och bara storma in. Så att vi får se vad... Vi måste konfrontera honom med det här. Typ som polisen. Ja, exakt Emma. Bra idé. Öppna dörren. Vi vet att ni är där inne. Det här är polisen. Öppna genast. Kom ut. Öppna, öppna. Men ni är ju inga poliser. Ni är ju bara barn. Vilka är ni? Herregud, vem är du snarare? Vem är du snarare? Kolla, här står pappas resväskor. Var är Martin? Berätta genast. Martin, men hur känner ni honom? Hur känner du honom snarare? Var är pappa? Eller, jag borde inte ens kalla honom för pappa längre. Hur kunde han? Ah, ni letar efter Martin. Ja, jag sa ju det. Vi är Julian och Emma Smith. Åh, är ni hans barn? Vad roligt att äntligen få träffa er. Här, följ med. Emma, hon kan våra namn. Det här är värre än jag någonsin hade kunnat föreställa mig. Nästa år börjar jag på dagis. Åh, wow, vad kul. Det ska väl bli spännande. Ja, jättespännande. Jag tror inte mina ögon. Pappa! Julian, Emma, vad gör ni här? Frågan är, vad gör du här med din andra familj? Vänta, Julian, vad är det där? Kolla, det är alla våra leksaker. Pappa, har du tagit med våra gamla leksaker och gett till dem? De är ju gamla, men ändå. Och ge till din andra familj. Hur kan du bara? Och mamma sitter hemma och tror att du är på promenad. Lögnare! Åh, är du Julian? Tack så mycket för alla fina leksaker vi fick av dig. Vad roligt att barnen äntligen fick träffas, Martin. Ja, verkligen, Marta, men jag tror att jag måste prata lite med dem i enrum, om det går bra. Va? Prata med oss i enrum? Allvarligt? Hur hade du tänkt dig att du skulle förklara det här? Ni är så snälla som ger så mycket saker till oss. Verkligen generöst av er. Ja, jag måste nog förklara mig dock. Kom barn, vi går till vardagsrummet. Pappa, hur ska du förklara dig ur det här? Ja, förklara för oss. Att du har en annan familj som du tycker om mer än oss och ger våra saker till. Va? Vänta. Åh, gud, det här har ni verkligen fått om barnfoten. Lugn nu så ska jag förklara. Julian, tack så jättemycket för alla de här sakerna. Och kläderna! Ni är så snälla! Titta, de här passar jättebra! Va? Det där är min storasyrras tröja. Ge tillbaka den! Nej. Stopp, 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 stopp. Ursäkta, kan jag få prata med mina barn i fred i 5 minuter bara? Okej? Okej. Vi är hans riktiga barn, bara så ni vet. Okej, barn. Lugna er nu. Så, kommer ni ihåg när det var en stor brand i Playmobil City för ett par månader sedan? Ja, pappa, och du jobbade med det dygnet runt. I alla fall, den här familjens hus brann ner och de förlorade alla sina saker. Nu så har de ett nytt hus och jag tänkte att vi kan hjälpa dem genom att ge dem våra gamla saker som inte vi använder längre. Va? Så du har hjälpt dem hela den här tiden? Ja, eller vi har hjälpt dem allihopa. Wow, titta vad mycket nya leksaker! Åh, vad glad jag är! Gud, vad fint! Gud, vilka fina saker! Åh, toppen! Du ser ju ut som värsta galningen. Varför sa du inget för? Vi som har spionerat på dig. Ja, pappa, varför sa du inget? Det är ju jättesnällt att hjälpa dem. Jo, men jag visste inte hur ni skulle reagera eftersom jag gav dem alla era gamla saker och kläder och så. Men alltså, det är en jättebra familj och de är jättetacksamma och glada. Kom Emma, vi måste gå och be om ursäkt. Ja, Julian, kom! Och jag som sa så dumma saker till den där flickan. Vad dum jag kände mig nu. Det är säkert lugnt, kom. Hej hörni, jo, vi ville bara be om ursäkt att vi var så arga när vi kom. Vi trodde att ni var pappas andra familj som han hade gömt för oss. Det gör inget, jag heter Dan. Och jag heter Elena. Vi kanske kan leka ihop?
Ja, visst. Jag heter Julian, som ni säkert redan vet. Och det där är Emma, min lilla syster. Ja, kom, vi spelar fotboll. Ah, vilken tur, barnen kommer överens. Ja, vilka fina barn, precis som du beskrev dem. Den där Julian. Ja, jag vet, han är ett busfrö, men han är snäll innerst inne. Hallå, jag hörde det där. Men det här var jättekul, nu har vi nya lekkamrater. Gud, tänk att jag fick för mig att pappa hade en helt annan familj. Gud vad knäppt. Kom, vi går och letar efter mer saker som vi inte använder längre, som vi kan ge till dem. Martin, vad är det som pågår? Barnen följde efter mig och trodde att jag hade en annan familj. Så jag fick berätta för dem. Men de tog det jättebra och vill verkligen hjälpa dem. Väldigt gulligt av dem faktiskt. Förutom i början, det var rätt pinsamt. De ställde till världens scen. Va? Åh, barn, de har verkligen livlig fantasi. Okej, vi måste hitta mer saker som vi kan ge dem. Här, den här. Jag tänker ge den till Dan. Men Julian, din skateboard. Den älskar ju du. Det är din favoritleksak. Jo, jag vet, men jag vill ge den till honom. Han kommer bli jätteglad. Han har ju ingen. Julian, jag tycker du ska behålla den. Dan är ändå för liten för att åka skateboard. Jo, i och för sig, det tänkte jag inte på, men jag kanske kan lära honom. Jag har en idé. Nästa gång vi fyller år så får du en ny och då kan du ge din gamla till Dan. Bra idé, va? Ja! Perfekt! Då kan jag och Dan öva tillsammans.